står några stackars solstrålar på oss. De var inte stora, man. Och så minus 12 grader idag. Ja. Det känns ju kinderna, visst? Ja. Men så var det nyplogat här. Ja. Åh, vilken fröjd det var. Åh, det är ljuvligt att se den. Jag tänker mig att vi har vänt. Nu går vi åt rätt håll. Ja. Mot vår och sommar sen. Inte än. Nej, det är långt kvar. Ja, men den här tog det för ett par. Ja. Det ska ju vara skoterkörning först. Visst? Ja. Ja. Viktigt, viktigt. Men det är ändå härligt att få se den här. Tänk att en sol kan göra allt så himla vackert. Vad har vi för kille här då? Hej! Hey. Tycker du det är något kallt? Nej. Jag har ju tröja det med. Vill du ha någon godis? Ja. Mm. Vi lämnar solen. Ja. För den här dagen. Ja! Vi går hem. Vi hoppas på många soliga dagar nu. Har du tvätt nu? Ja, det är. Nej. Vi måste ju bara föreviga solen idag. Idag är den lite klarare ändå. Ja. Hej! Är det härligt? Och i solen. Ser du solen? Ja, ah, vad härligt. Han har spår där borta.
han spårar. Hur nu då? Han kommer. Ja, han har nog fått några djur här. Ja, det ser jag här. Kanske rådjur eller älg. Ni kommer han. Det är full fart. Oj! I ivnen. Ja! Förs ut. Hittar du några spår här? Han är sugen på spåra där. Nu ser det har gått ut någon där. Där har vi ju spillning. Det är nog älgar. Ja. Ser du där? Ska vi gå och kolla där om det är älgspår? Ja, det gör det. Så här har han ju stått och betat. Och här är stora kliven. Nu kommer Abbe i dem. Då drar vi dem då. Vill du fram till bajset? Ja. Ska jag åka och följa i det här? Då går jag i dina spår. Det gick ju ändå ganska bra. Där är bajset. Vi söker bajs. Här har vi bajs. Fästet bajs. Och där borta också. Han har varit en bajsnödig. Tänk vad mycket bajs han har i sig. Ja. Ja. Har du spårat älg? Och bajs. Ska vi gå hem då? Ja. Går du först gå efter dig? Ja. Man har säkert tre det här, Max. Kom. De har ju gått här och betat. Ja. Och vet du vad jag tror de har gjort här? Här har han legat. Ser du det? Han har legat där. Han har säkert sovit här. Ser du? Det var hans sovställe. Ja. Så han är säkert här omkring någonstans. Om jag skulle vara här och titta så skulle jag se ut den. Ja, jag stör det. Så jag sitter där med tältet med Stefan. Här står jag sen lite ut här. Och sen är fetet så tar jag den. Gör du det? Ja, det gör jag faktiskt. Jag tycker synd om älgen. Sen så tar jag den där fyren och så får jag hela den där väten och tar han. Så tillbaka, så sover vi här. Men du, inte har de ju så varma platser där de får sova. Nej. Men du ser, han har gått här och hela vägen där borta och så har han betat av träden. Då går vi hem då. Har vi med oss våran spårhund? Där kommer han. Vi går hem. Ja, han hittar någon. Nu är vi i ditt rum igen. Ja. Alltså... Det här projektet har ju tagit paus deluxe. Ja. Så nu måste vi ju som börja kanske lite. Nej, för jag har en bra idé. Har du en bra idé? För jag gjorde mina klassrum hände jag. Så hände jag i sällan, en annan hand sen. Så vi gör en annan klassbil som har gjort oss sen. Alltså du. Mm. Du ville ju ha ett musikrum. Jag ändrar mig till en klass nu. Oj, nu blir mamma alldeles matt. Jag vill att jag har fått in här så att se alla saker som är kloss. Ska vi försöka kombinera då lite musik och rallycross? Ja, alltså, och hårt. Sen, inte bara sen. En här klossbil. Det blir det inte, kan jag säga. Mamma, inte så jag menar. Men gör sen som en klossbil. Nej. Nej. Jag tycker du är tonåring nu. Jag säger det. Nej. Jag tror det blir någon praktisk säng med lådor under. Men alla klassik. Men ja, ja, vi finns mycket planer för det här rummet. Jag vet vad jag tror vi gör nu. Ska vi försöka göra det grundläggande? Det här tråkiga jobbet först. Och så får vi planera inredning sen. Så jag säger då. Ja, för hur? Sista då. Ja. Jag hämtar lampan där det är dåligt att ha. Aha. Jag har en rallycrosshjälm som lampa. Rallycrosshjälm. Ja. Du har det. Det var en bra idé, Anna. Var det? Ja. Ja, men vi kan väldigt gärna planera sådana detaljer. Jag vet.
när jag har gjort det här. Ja. Så jag får lite min rum som jag, så jag menar. Ja. Det så ser min sen och labba. Ja. Men ska vi försöka få det här grundläggande? Du hade ju börjat spackla lite grann. Mm. Vi måste fortsätta spackla och sandpappra innan vi då kan måla väggar och sånt. Visst? Mm. Så vi kavlar upp ärmarna och så gör vi lite grann. Ja. Spackla de här hålen som är... Ja, hur då då? Ja, hur kommer du ihåg vad man gjorde nu? Jag såg det bara så fort. Ja, visst. Och sen då skrapar man ju bort överflödet. Så tar du nästa. Och så trycker du in det genom att dra det över. Nu kom det ingenting i hålet. Kanske man får trycka in flera gånger. Vad duktig du är. Ja. Åh, vad härligt. Jag har gjort det här, därför jag älskar det här. Mm. Vi tar skoterspåret idag. Ja. Mm, då gör vi det. Mm. Vi sätter. Vi finner. Mm. Mm. Vilken dimma det är här ute på. Åker ni då? Nu tror jag att älgen har gått här också. Ser du? Nu har han betat efter hela den här vägen. Det var ju trevligt att få träffa honom på lite avstånd bara. Men vi ser då ingen som tittar på oss. När vi var här igår, då var det inga spår. Där har han varit. Ja, kom då! Kom då! Ja, duktig kille! Hade han gått där också?
det är trevligt med snö, va? Mullvaden är igång. Nu luktar det där under. Han försvinner snart i snön. Det är han, ja. Det är en sån där hål, ja. Det var ju här älgen låg, så det luktar mig. Är det lite mycket? Nej. Hoppe, kom då. Han har en halv timme. Jag står i den där lämna. Det är det. Vad vi hittar för ställe. Gud vad mysigt det var här. Ja. Här skulle man ju kunna ha picknick. Jag vet. Idag har man en bra idé. Har du en bra idé? Ja. Om vi inte får tid idag, tar vi det här under idag. Ja, men inte idag. Nu har vi varit promenad. Men någon annan dag? Ja. Här skulle det vara mysigt. Men det skulle gärna också, om det är sol ute så lyser den in lite grann här. Det var härligt. Vi får hoppas att nu när det snö, ska ju snöa i flera dagar, att grenarna här håller så att det är så här bra sen. Då är det ännu mysigare, då kanske det är mer snö där ute och så håller sig det här. Och så har vi klätter upp. Ja, ganska bra klätter. Gran. Vi har som hittat ett, nästan ett litet så här kojbostad här, det är ju flera här. Det här är så här, då så. Ja. Ja. Vända bett. Snöhunden. Hej, vi tar upp så. Ja. Jag håller upp det här till dig. Mm. Hej. Nu är vi över här. Så kan man ju också gå. Abbe följer i dina spår. Ja, det är trevligt vi hittade det stället. Ja, det är mer bostad här. Får hålla utkik om du hittar några mer fina ställen. Hej pappa. Här har jag en hejare och det som vinner i den här dagen. Pappa är så bra. Han ska vinna lätt. Han ska få prisutdelningen. Han ska få ettan. Pappa ska vinna i sin otossa. Han ska komma med i mål. Hej och hej och ho. Så håller pappa på. Vinn. Vi är på dig. Jag, Fanny, mamma och Abbe. Ja, nu sitter vi här och väntar. Det är rally just nu. Ja. Och vi väntar på... Pappa Jonas har sålat mot många. Tror du han är någon nervös? Nej. Tror du inte det? Nej. Bara laddat? Ja! Nej, pappa, du vann förut med betalen. Och så vinna igen, pappa. Kom igen. Han har ganska tufft motstånd idag. Ja. De som har mycket egentligen... bättre bilar än vad han har. Hoppas att det är bra då. Ja. Och hör om dem. Nästa hit är det Jonas. Alltså jag är så nervös. Ja. Är du någon nervös? Nej. Är du inte? Nej. Bara ladda. Ja. Pröklata till. Har du kladdat här nu? Jag vill pappa Jonas. 25 bit på respektive tvär. Pappa tar jag. Pappa är så Körde ju upp bra. Ja. Härligt! Härligt! Jonas Högqvist kom starkt här på slutet. Ja, det gjorde han. Tredje hitet, tredje. Kom inte om riktigt och får en bra start där. Här visst provas till skjuten.
Från Ökvist är det. Hoppelkorsan där, den rödvita bilen. Nej, nej, nej. Ökvist där, och det är inte ett vinnande. Han är inte så vacker, bilarna. Nej. Hoppelkorsan. Kör nu! Som ni ser där, Ökvist. Kör nu! Ta det lugnt! Kolla! Fan, inte du får det först! Ja! Kvist, hej Jonas! Tjena! Hörru du, vad bra det går! Ja, det går bra än så länge. Absolut. Ja, men du ser ju ruskigt snabb ut på banan alltså. Här kommer rally. Ja, de kör rally nu. Och vad väntar vi på? Och semifinalen. Hur tror du det går då? Ja. Tror du det? Första i målet igen. Ja, vi får hålla tummarna du. Pappa Jonas är här. Jonas är etta. Det nu gäller som sagt var och vi ska se den andra semifinalen. Vi kommer alltså att få se Jonas Ökvist. Den killen. Just det, åker fram just stift. Bra i den. Laddar. Ja. Och vi ska ha verkligen ögonen öppna på Jonas Ökvist också, som framgångsrika bilen som ser längst ut där, röd-vit bil. Inte snabbast från start, men han är snabb när han kommer ut på banan. Ja! Och lite ja! Snabbt, ja! Sitter upp på insidan och är nu två efter Öman, va? Ja! Vi trodde så mycket på honom där, men det är långt kvar än. Men nu är det här eftermiddag som det ser ut just nu. Till höger där. Där kan det se ut för... Ökvist. Han är glödhet, Piteå-föraren. Han har varit ruskigt snabb ute på banan här. Gjort fina intryck han gjort på... Han ska absolut inte vara sägs där. Ni ser han letar spår på utsidan för att komma med in där. Kom inte in där för det stänger du om den här gången. Men Jonas, där kan du visa att du ska bita. Tveksamt att Niklas hade vitt. Jag ska bita i blodet, pappa. Oj, bilen är tajt här. Här kommer det. Vi ständer före. Oj. Ur detta. Klart och tydligt att han är snabbare på vissa delar av banan och förlorar på en del andra. Men bra kört det. Nu är det snart final. I rallycross SM-veckan vi kör efter. Och pappa kör. Har tagit sig till final? Ja, det har han. Wallström från Boden, Simon Tiger. Intressant att se här. Den startsnabbe. Är ju inte då Ökvist direkt, men han har ju sina kvaliteter ute på banan. Mm. Vi ska också samt och se nu utav kameran. Och det är en hjälpstart och inte alls en Bergstöv-start. Nej, det är inte. Oj. Man kan Bergstöv smita förbi på innan där. Ja, och sen... Kör han in alternativet? Bra. Pappa? Bra, nu måste pappa börja köra upp igen. Hoppas det inte händer något där bara. Jag tror han kom där som fyra nu. Kommer han här? Oj, var han inte nu?
i vägen fram här. Jörkvist nu som kom på ytter. Yes, han kom. Åh, vad pappa! Nu kan inte ha att höja. Du får ju inte se det där. Kom han förbi eller? Ja, han är tre. Han är tre nu, okej. Okay. Hallå! Där är du! Oj. Jonas! Sajt, vilken körning av Ökvist som är förbi Välström nu. Och nästan han tar höga finalen när han ska vinna. Pappa! Ett varv till. Vi är på väg mot SMG. Nej, jag tror inte han hinner om, men han blir nog två kan jag hoppas. Fortfarande ser utanför bild just nu. Bromsläget. Han blir tvåa. Han tar silver idag. Pappa. Ja. Vilken finish han har, Jonas Ökvist. Han kan filma för mig. Han kan filma. Och Ökvist i finalen och tog silver. Pappa, vi ser en stor stil här när skadan är startad. Får inte alls till detta. Inte Bergqvist taggar längst bort röd bil. Utan det är Öhman. Ja, och Ökvist är ju faktiskt sist här. Väldigt starkt marscherat utav. Ja, verkligen. Wow! Mm. Det är nära att rulla också. Ökvist, han klättrar uppe på tiger. Ja, det är han som gör den här finalen på något sätt. Och som han åt i kapp. Ja, sen där kommer han på ytan. Vilken omkörning på ytten där utav Ökvisten, det var helt sagolikt snygg. Ta den till där pappa vannet. Får se, orkar du då? Hör du, den var stor. Vad står det då? Yay. Och nu kommer de snart också. Ja. Med hela ekipaget. Och då är det åtta. Till. Ja. Silver, ja. Ja. Coolt va? Ja. Har du sett här? Kolla. Får du låna? Ja. Wow. Vänta. Silvermedaljen. Cool. Wow. Jag ska ta med dig in. Ja. Okej, kom då.